tillsammans med några presentera en video och i den här videon tänkte vi se hur man gör slime, alltså på riktigt. Slime på riktigt, så som vanligt slime med linsvätska, lim och raklödder och allt sånt. Men jag ska se här för är något att blanda i. Något att blanda med, jag har en sked och en skål. Linsvätska och jag har den här linsvätskan. Alltid ett linsvätska från Apoteket Hjärta, så jag är apotek. Man kan köpa på apotek. Sen har jag raklödder, gillet. Det är som gel, eller rätt eller något. Och sen behöver man pila ett ansiktsmask. Och det här kan man köpa i Bergvik och på Cosmos tror jag. Men då är det en sån här sak. Men det måste vara peel-off. Om det inte är peel-off ansiktsmask så måste det innehålla någon någon alkoholsak. Så att ja, så det är de 3 sakerna som man behöver. Så att nu kör vi igång och när först man tar det då ansiktsmasken och jag har gjort det här förut och det blir, alltså om du tar de här sakerna så fungerar det, jag lovar dig. Så du tar lite ansiktsmask. Nu tog inte jag jättemycket bara för att jag redan gjort det här många gånger. Och jag tog så mycket, jag vet inte om ni ser. Sen tar man sitt raklödder och häller man i typ hälften. Jag tog så mycket raklödder och sen är det bara att man blandar och vissa blandar så här och vissa blandar så här. Jag blandar så här ibland och ibland åt andra hållet. Men just det ser ut här. Och sen blir det då så här raklödder. Och för att jag vet att det ska fungera så när jag har blandat lite så börjar det liksom bli slime så här. Det blir lite så klumpigt och sånt. Och då vet jag att då borde det nog ändå fungera. Och nu ser det inte ut så här. Så nu har jag blandat det. Och nu häller man i linsvätska. Man kan hälla i karamellfärg. Jag hämtar bara en svart karamellfärg. Så så är det bara att man häller i det innan man tar linsvätska egentligen. Det är lite fel. Men ja, den här typ det tar lång tid innan man får ut någonting. Kan jag få ut typ för lite mycket så. Jag tog inte jättemycket. Jag ska bara ställa. Så jag tog typ 3 droppar där. Man får ta hur mycket man vill i alla fall. Hur mycket man ska för. Och ja. Sen jag har tagit lite linsvätska och sen börjar det se ut så här. Det börjar verkligen bli så slime och typ trådigt. Så jag man häller i linsvätska liksom tills det blir slime. Nu börjar det se ut så här. Som ni ser. Och det betyder att det kommer fungera. Så det är lite linsvätska. Och ja, sen är det bara att man gör så här tills det blir slime. Så att, och det går faktiskt rätt så fort ändå. Att göra det här. Och ja. Om man vill så kan man ha i lotion eller body lotion. Men det ska jag nog ha i sen. Efter jag gjort mitt slime. Nu börjar det faktiskt bli slime. Det börjar bli en liten slime-klumpar. Så. Nu börjar det verkligen bli slime-klumpar. Så, och sen har man typ fått till det. Till en slime-klump och det har blivit, ja. Så är det bara att man häller i linsvätska. Så, och sen så kan man ta upp den och liksom bara, oj nu var man lite kletig kände jag nu, eller kom på nu. Så nu får jag ta i lite mer linsvätska. Jag var inte helt färdig. Nu känns den ändå. Och en sak, det går inte att göra slime när man har ansiktsmask eller det här ansiktsmasken om man inte har raklödder, för du måste ha raklödder i för annars går det inte, för jag har testat. Så att ni inte tror att man kan göra typ ingen för slime eller att man inte har raklödder i, för att man måste ha raklödder i.
Nu var den här väldigt kletig. Så jag måste nog hälla lite mer linsvätska. Min linsvätska är snart slut. Men som tur är så har jag en till. Det är så bra, nu blandar jag åt andra hållet också. Så jag kan börja med slime nu. Åh gud vad den här var kletig. Wow! Okej, det är rätt så smart att dra upp ärmarna. Men man kanske ska göra det här. Man får vara lite så här. Oj, vad kletig den här var. Wow! Den här var jättekletig. Och jag vet ärligt talat inte vad det är som händer här. Titta mina fingrar. Titta. Jag får tydligen ha jättemycket linsvätska till här. Jag vet inte vad det är som gör att den här blir så fruktansvärt kletig. Men för er kommer det nog säkert gå att den blir bra. Så det här var allt för den här videon. På sin video, tryck på tummen upp och prenumerera och gilla så här. Hejdå!